Mitt namn är Henrik Jönsson. Jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällskommentator. Den senaste tiden bråkar alla om kärnkraften, och nästan alla har fel om allting. Men mest fel av alla har det svenska Miljöpartiet, som häromveckan publicerade en kampskrift mot kärnkraften i Expressen, där inte ett enda påstående var rätt. Idag tänkte jag slå hål på deras argument, ett efter ett. Gillar du mina filmer? Stötta mig gärna i så fall genom något av betalningssätten här ute till vänster. Utan ert fortsatt generösa stöd skulle inte denna svenska libertarianska kanal vara möjlig. Glöm inte heller bort att dunka på prenumerera-knappen där nere om du inte redan har gjort det, och klicka även i klockikonen så att du eventuellt får en notis varje gång jag släpper en ny video. Vilket jag gör med ett atomurs precision varenda lördag morgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om kärnkraft, kunskap och klimatpopulism. Häng med! Under 1960-talet utförde Stanford-universitetet i USA en serie studier som blivit kända under namnet Marshmallow-testet. Ett barn placerades ensamt i ett rum med en bit godis och fick instruktioner om att de skulle få ytterligare en bit godis om de klarade att vänta 15 minuter med att äta den första biten. Det är ett test som prövar förmågan till vad som inom psykologin kallas uppskjuten belöning, det vill säga den kognitiva förmågan att planera framåt för att kunna få större utdelning på sikt om man offrar behovstillfredsställelse i ögonblicket. Studien visade att barnen med den bästa impulskontrollen också var de som blev mest framgångsrika senare i livet. Man skulle grovt kunna omformulera detta till att säga: den som klarar att tänka istället för att känna fattar bättre beslut. När det gäller samhällspolitiska frågor som engagerar många väljare domineras ofta debatten av just starka känslor. Det är inget fel i detta, tvärtom berikar ett emotionellt engagemang samtalet jämfört med till exempel de fokusgruppade talking points som politiker tenderar att svänga sig med i exempelvis partiledardebatterna. Men det här handlar inte om siffror, utan detta handlar om människor. Men när känslorna överskuggar rationaliteten riskerar politiken att bli mindre framgångsrik. Precis som för ett barn med bristande impulskontroll. Att låta vad man känner bli viktigare än vad som är förnuftigt är därför en mycket farlig väg. Delar av miljörörelsen är ett tydligt exempel på just detta, där extremt starka känslor och ogenomtänkta lösningar tillåts dominera ett extremt komplext dataunderlag. Denna beskrivning, enkla klimatlösningar på komplexa klimatproblem, kan med rätta beskrivas som klimatpopulism. Ett specifikt exempel på konflikten mellan förnuft och känslor är miljörörelsens fortsatta motstånd mot kärnkraften. Sverige står inför en situation där Miljöpartiets politik på allvar har börjat påverka rikets energiförsörjning. S-MP-regeringen håller på att stänga ner de lokala kraftverkens kolanvändning och har därför höjt den så kallade kraftvärmebeskattningen. Det har fått avsedd effekt. De pannor som använder kol och olja tas nu ur drift. Problemet är att när man tar bort beständiga kraftkällor som förutsägbart levererar energi 24 timmar om dygnet året om och istället tillför vindkraft och andra mer oberäkneliga energikällor blir systemet osäkert och beroende av överföringskapacitet, det vill säga av ledningar som ännu inte finns och som tar lång tid att bygga. Man kan likna situationen vid att strypa syretillförseln i ett rymdskepp under förhoppningen att besättningen kommer att börja odla växter som löser syrefrågan på ett organiskt sätt. Det här är en helt ny och potentiellt dödlig nivå av tidsoptimism alltså. Konsekvenserna av att äta klimatmarshmallowen direkt är ödesdigra. Nedstängningen av kraftverken leder till ökade koldioxidutsläpp med 50 000 ton om året. Eftersom elproduktionen i praktiken flyttas till kontinenten via relativt sett ökad import eller via minskad export av vår svenska miljövänliga el. Detta kallas dock för den enskilt största klimatåtgärden vi kan göra i Stockholm av Miljöpartiets miljöborgarråd i Stockholm, Katarina Lur.
Elnätsbolagen i Stockholm, Göteborg och Malmö varnar nu högljutt för att kapaciteten i storstädernas elledningar inte räcker till för alla nya bostäder, företag, fläktanläggningar, elbilar och tunnelbanesträckor som planeras. Johan Lindehag och Kenneth Johansson som driver elnätsbolaget Ellevio varnar nu för att de inte längre kommer att kunna ansluta alla som vill ha el i Stockholm under de kommande åren. Energibrist är för ett land extremt allvarligt och påverkar samtliga samhällsfunktioner. Lur spelade tidigare i våras ner energibristen under den klimatpopulistiska förevändningen att folk får tåla att inte ha värme under de kallaste dagarna för att vi ska kunna nå klimatmålen. Men frågan är mycket större än så och betydligt mer allvarlig. Med den elbrist som nu introduceras i den svenska ekonomin riskerar de 11 nya tunnelbanestationer som har planerats mellan Nacka, Barkarby och Arenastaden att inte kunna driftsättas. Detta förhindrar växlingen från privatbilism till kollektivtrafik och leder till ökade koldioxidutsläpp. Det nya reningsverk man planerat att bygga i Henriksdal mellan 2020 och 2029 har ett mycket stort energibehov och riskerar nu att inte kunna tas i drift alls. Konsekvensen blir att befintliga reningsverk överbelastas med sämre rening och större klimatåverkan som följd. Stockholms stad har även för avsikt att installera 4000 nya laddstolpar för elpersonbilar fram till 2022 samt att utöka elbussflottan med 1500 fordon. Även dessa riskerar till följd av nedstängningarna att stå utan energiförsörjning med ökande koldioxidutsläpp som följd. Klimatpopulisterna hänger sig åt symbolpolitik snarare än åt åtgärder som på allvar kan bidra till den koldioxidoptimering av ekonomin som de säger sig önska. Även IPCC, alltså FNs organ för miljövetenskap, betraktar kärnkraften som den enda rimliga energikälla som både kan möta den ökande efterfrågan på energi och samtidigt se till att klimatmålen nås. Det blir ljuset för detta extra graverande när två av Miljöpartiets främsta företrädare med munnarna fulla av marshmallows ger sig på att angripa kärnkraften med en oöverträffad sörja av felaktiga påståenden. Jag har hela listan. Kärnkraften är en urgammal teknik som sedan länge har spelat ut sin roll. Fel! Kärnkraften är yngre än både vindkraften och vattenkraften och utvecklas mycket snabbare. Vindkraftverk har, med rötterna i medeltidens väderkvarnar för energiproduktion, byggts på samma princip sedan 1800-talet. Medan kärnkraften under samma period har blivit oerhört mycket effektivare, säkrare och miljövänligare. Kärnkraften har flera allvarliga brister som gör det direkt oansvarigt att förlita sig på den. Fel! Samtliga energikällor har brister. En säkerhetsanalys som jämför risk med energiutdelning visar att kärnkraften är ett av de säkraste och mest miljövänliga energislag som finns. Faktum är att ingen energikälla nu i drift har skadat färre människor än just kärnkraften. Kolkraft har inte helt oväntat störst fotavtryck både vad det gäller koldioxidutsläpp och dödsfall. Graden av negativa hälsoeffekter av kol och olja är beroende av effektiviteten på rening och på förbränningsprocesserna. Och globalt sett är denna mycket bristfällig. Naturgas har högst antal döda i förgiftnings- och explosionsolyckor, tätt följt av vattenkraftverken där exempelvis den ödesdigra dammkollapsen i Ban Kiao 1975 dränkte över 230 000 människor. Kärnkraftens dödstal ligger enligt en rapport gjord av författaren och klimatvetenskapsmannen James Konka lägst av alla energislag, även när man räknar med Tjernobylkatastrofen. Förut har man kunnat argumentera att kärnkraften är det billigaste sättet att skapa energi utan allt för stora utsläpp. Nu är det inte sant längre. Fel! Det är en kombination av subventioner till bland annat vind- och vattenkraft i kombination med extremt höga försäkringskrav på kärnkraft som har gjort kärnkraftverken relativt svårfinansierade. Denna typ av argumentation baseras på så kallad cherry picking, att man alltså plockar marshmallowen ur en mycket mer komplicerad klimatkaka. Nybyggd vindkraft levererar till exempel endast runt 20% av installerad effekt och kräver därför kompletterande energikällor av typ vatten, gas eller kolkraft
för de återstående 80%. Men detta räknar MP aldrig ens in i sin kalkyl. Just nu är man i full färd med att bygga ett nytt kärnkraftverk i Finland. Det kommer att bli en av världens dyraste byggnader. Detta är en illavarslande illustration av vad kärnkraftsförespråkarna vill satsa på. Fel! Det är huvudsakligen en projektledningsfråga, eller som vi säger här i Sverige, kraftverket är ändå billigare än det nya Karolinska sjukhuset. Det är sant att det finska kärnkraftverket har blivit rejält mycket dyrare än planerat, bland annat beroende på att designen inte var klar när bygget påbörjades. Jämför man istället med de nya sydkoreanska reaktorer som byggs på 5-6 år så ger det mycket lägre kostnad per producerad kilowattimme än något annat energislag. I synnerhet om man räknar bort subventioner och stöd till de konkurrerande energikällorna. Nästan inga företagare ser vinstmöjligheter när det kommer till kärnkraft. Fel, eller åtminstone orättvist, på grund av de fördyrande regelverken, försäkringspremierna och subventionerna till de konkurrerande energikällorna och på grund av elcertifikatsystemets utformning har man lyckats vinklippa kärnkraften så att den blir ekonomiskt svår att projektera. Det här har ingenting med kärnkraften i sig att göra, utan helt och hållet med den kärnkraftsnegativa politik som länge har bedrivits i Sverige. Vi måste sänka utsläppen nu om vi ska ha någon chans att nå utsläppsmålen i Parisavtalet. Vi har redan ett nästan 100% fossilfritt energisystem i Sverige. Att stänga ner kärnkraften innebär både att Sverige får ett sämre energisystem som är beroende av utländsk gas och kolkraft och att vi kommer att sakna kapaciteten att elektrifiera den svenska fordonsflottan i den takt som vi annars hade kunnat göra. Ett avskräckande exempel på exakt denna process kan vi redan finna i Tyskland, vars ambitiösa energiomställningsprogram Energiewende har visat sig få katastrofala konsekvenser för både ekonomin, energitillgången och för miljön. Att bygga ut förnybar energi går idag fortare än att bygga ut kärnkraft. Fel! Det här är som att kalla sushi för rå fisk. Alltså det är tekniskt korrekt, men det missar själva poängen. Hey, maybe this is just one of those things you hear on the playground, but isn't that raw fish? As usual, the playground has the facts right, but missed the point entirely. Ja, det är sant att det går fortare att bygga ett vindkraftverk än ett kärnkraftverk. Men nej, det går inte snabbare att ersätta kapaciteten i ett kärnkraftverk med andra typer av kraftverk. Att Sverige sedan aktivt har avvecklat all kunskap om kärnkraftsutveckling är ett dyrköpt resultat av bland annat det vetenskapsfientliga tankeförbudet som infördes under perioden 1986 till 2006, vilket förbjöd all forskning runt kärnteknisk verksamhet. Det är otroligt skadligt för både människa och natur att bryta det uran som krävs för att driva ett kärnkraftverk. Faktum är att det är så pass miljövidrigt att vi i Sverige har förbjudit all uranbrytning i landet. Dubbelfel! Sverige har inte förbjudit uranbrytning därför att det är miljövidrigt. Och det är inte mer miljövidrigt att bryta uran än något annat material som utvinns ur gruvor. Beslutet att förbjuda uranbrytning i Sverige togs av politiska skäl eftersom uran inte klassas som en förnybar energikälla och för att kärnkraften ändå ska fasas ut. Istället importeras uran från länder som Kazakstan och Ryssland där man tar mindre hänsyn till hälsa och miljö. Fel! Sverige importerar majoriteten av sitt uran från Kanada och Australien. Om du tycker att detta känns som lyteskomik vill jag understryka att detta i själva verket rör sig om en tragedi. För denna typ av klimatpopulistisk argumentationslinje drivs inte bara av de här miljöpartisterna utan även av Sveriges största tidning, Dagens Nyheter. Mest anmärkningsvärt i sammanhanget är att tidningens kulturchef Björn Wiman häromveckan öppet kom ut som klimatmystiker med den ödesmättade inställningen att människan aldrig fullt ut kommer att kunna kontrollera uran. What in God's holy name are you blathering about? Man bör fråga sig på vilken grund det är rimligt att omöjligförklara mänsklighetens kapacitet att hantera olika naturvetenskapligt välbeskrivna grundämnen. Det är lätt att föreställa sig en kromajongernas Björn Wiman som med shamanistiska förtecken fördömer elden som ett ohanterligt element inte menat för människan. Eller om vi går ett par 100 000 år längre tillbaka i tiden till en trädapornas Björn Wiman som ondgör sig över hur den högmodigt onaturliga arrogansen det innebär att försöka bege sig ner på marken.
ett element vi aldrig kommer att kunna kontrollera. Eller kanske en urhavets molluskviman som bistert förmanar sina strandlevande kusiner i strandbrynet att de aldrig kommer att kunna hantera livet på land. Eller varför inte den kosmiska ursoppans viman som ödesmättat varnar kringflytande aminosyror från att drista sig att förenas till DNA-molekyler som de aldrig fullt ut kommer att kunna kontrollera. Alltså ni fattar min poäng med en viman. På ministernivå drabbas vi som vanligt av det vandrande Facebook-inspirationscitatet Annika Strandhäll, som någon även tydligen har satt upp ett HBO-konto till för att hon twittrade nämligen storögt häromdagen om att tv-serien Chernobyl borde utgöra en fullgod anledning till att ge upp alla kärnkraftsambitioner. Låt oss hoppas att ingen visar henne den här gamla filmen Skyskrapan brinner från 1974, för att risken är säkert annars överhängande att hon även kommer att förbjuda höghus. På gräsrotstyckarnivå spänner även Ola Spännar bågen och fyrar av en plastpil med sugkopp i ett försök att retro-shamea kärnkraften som ett 80-talsfenomen. Medan det förnybara, det är det som är grejen. Det är bara det att EU nu står i begrepp att klassificera om kärnkraft som en hållbar energikälla, vilket kommer att låta kärnkraft finansieras med gröna obligationer och förbilliga nybyggnationer av moderna kärnkraftverk. Denna information riskerar rimligen att få klimatpopulisternas hjärnor att explodera. Jag skulle dock inte oroa mig, för sannolikheten är mycket högre att man istället bara anklagar vädret för högerpopulism som inte har drivit vindkraftverken tillräckligt bra, och att man efter ett par 100 dagars kaffedrickande tar ansvar för ett nedkylt Sverige genom en förvirrande energikompromiss som jag föreslår ni kallar kök. Alltså som gök fast med kärnkraft. Strunt samma. Tycker du att förnuft, impulskontroll och noggrannhet med fakta är viktigare än alarmism, känslor och mysticism? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal. Har du egna erfarenheter av klimatpopulism? Skriv i så fall gärna en rad i kommentarsfältet här nedanför och dela med dig av dina upplevelser. Jag uppskattar alla respektfulla kommentarer. Jag heter Henrik Jönsson och jag klarar Marshmallow-testet med högsta betyg. Tack för mig och tack för att ni har tittat.